da tre punti, tiro corto ancora, Andrea rimbalzo, poi arriva... Bene, ogni volta che la nostra piccola la fa... Oj, oj, oj. Andersson. Ingen roligt för Zmianjuk nu. Klockan två anfall i rad. Han har trott att han har en enkel. Lunde Håkan. Hemsta matchen här. Det är inte givet att man är en starter för man har varit innan. Tänker innan så är det som att man får lite ny chans att bevisa sig igen. Oh, wow.